Kako da odgovoriš na pitanje kako si na švedskom jeziku? Hur mår du? Bara bra, tack. Mycket bra, tack. Det är lugnt och själv. Kanonbra, och du? Allt väl? Och du? Så där. Inte så bra. Jag är så trött. Ja, så där. Jag är förkyld. Jag mår inte bra. Oj, jag är så somnig idag. Prati me za još ovakvih savjeta. Piši mi gdje da zakažeš svoj čas švedskog.